få till en bra hörna här och tidigt i efter pausen här, isen är fortfarande ganska fin. Kommer den till Erlandsson som skjuter lågt och den går in. Reijer kunde fånga den och sätter igång för Borlänge ut på Åkerman. Bromsar, håller i och spelar fint in på Linder som har en yta att åka på. Hittar mot Bortas i läge. Och där är mål. Där kommer skottet i mål av Jakob Erlandsson och det är 3-0 till Borlänge efter 55 spelade minuter. Passar på Norman, men där är Vik och bryter. Och Hovesjö får tag i den och hittar skottläge och sätter dit 4-0, Pelle Hovesjö.